Chanko däckar sin djurgårdare på en tillsägelse, men ingen varning. Komarch fick känna på Chankos tackling. Han kom ju fel där helt enkelt, Chanko. Han springer bara rätt in i honom. Klackarnas match i matchen. Djurgårdsplatsen. Klacken studsar och gungar där bakom Lekström och Hammarby-klacken svarar med mäktiga talramsor. Och en del sång dessutom. Keba Cesar. Mattias Jonsson förlorar nickduellen med Traoré. Går den upp mot Paulinho. Koivars då. Det går den igen. Keba Cesar. Det går den. Petter Andersson.